Men gud. Vi måste ha mer panna här. Vi båda har höga pannor, det måste synas. Välkommen till familjen Svart. Insåg jag nu. Loppan är här. Loppa. Men det här är bra, för det här är som, nu är vi kärleksguru. Då klär man sig i lite så här svåra färger. Sofistikerat klär man sig då. Vad heter det? Sofistikerat. Mm. Ja, just det. Den här mukbangen är samtidigt med Valentine's Day, tänkte jag säga. Jag kände i alla fall så här, inför den här jävla Valentine's Day, den här jävla alla hjärtans dag, jävla skitdag om du frågar mig. Nej, stopp nu. Singel, bitter. Nej, men så kände jag bara så här, det är så jävla många som tar den här dagen för seriöst. Så jag kände att vi måste lätta upp det här lite. Vad har vi pratat om nu där? Du slår inte mig. Nej, du tar inte på mig en gång till. Ett chockad. Nej, men jag måste få börja innan vi går in för mycket. Are you rubbing the belly? Innan vi går in för mycket på alla hjärtans dag och hela den här grejen som vi ska prata om, så vill jag prata om en grej som hände mig i morse. Åh herregud. Ja, nu börjar vi. Nu kör vi. Ja. Då var det faktiskt så att Loppan och jag var ute och gick. Hon skulle kissa ganska tidigt på morgonen. Ja. Så vi går ut och kissar och då hör jag ser en kille längre bort med en hund. Jag tittar lite konstigt, jag bara, han ser snygg ut typ. Och så tänker jag inte mer på det. Och sen hör jag att han skriker, Klara! Jag bara, vad är det där för dåre, tänkte jag. Ska jag springa nu eller inte liksom? Så jag bara tittade och sen bara ser han ta bort luvan. Jag bara, gud det är ju han. Och det är en snygging. Det är snygging. Ja, det är en snygging. Som jag typ träffade för länge sedan. Tror du han kollar på det här? Nej. Kan vi sluta prata om det här då? Skitsamma då i alla fall. Ja, det var inte mer än så. Nej! Nej, Klas! Förlåt, det var inte min. Han kollar inte på det. Kolla inte. Jag i alla fall kände bara så här, det är väl i alla fall, jag behöver inte gå in mer på detaljer. Men alltså det var inte så att vi låg i skogen med varandra. Men det i alla fall vi säger var i alla fall så här att, om du nu tittar då, så vill jag ändå säga det att fan, jag tog inte numret. Och alla hjärtans dag är imorgon. Ja. Så om du hör av dig illa kvickt ska det här bli bra, ska du se. För jag har fortfarande inga planer. Men vad tycker du om alla hjärtans dag? Alltså ska jag vara helt ärlig så tycker jag det är väldigt... Släpp ner henne, vi har mukbang här. Nej, jag fattar, men Loppa... Söd. Du är så jävla gammal. Jag vet inte hur många svårt hon har. Jaha, oj. Det svamp. Det svamp. Vad jag egentligen tycker om alla hjärtans dag, jag tycker ju egentligen att alla hjärtans dag är en jävla cringe-dag. Asså? Men gud, nej, men vänta, nej, jag skulle precis säga det. Jag tror framförallt att jag känner så här för att jag är singel. Ja, det tror jag också. Ja, det är ju det. Men är inte det lite extra roligt då när man är singel att man kan dejta och sånt? Eller är det lite väl? Jag hade inte velat gå på en dejt på alla hjärtans dag. Då hade jag känt så här, absolut inte. Lite väl kanske. Alltså verkligen. Men hur blev det med han som ropade på dig i skogen? Ja, som sagt, call me. Men du tycker fortfarande han är snygging? Så det blir så här. Han är en snygging, han är typ ett kap, Alice. Och är han singel? I och för sig, det vet jag inte. Nej. Men det lär vi ju ta reda på. Men jag tror han är singel. Varför ropar han annars dit mig? Ja. Det var ju bara ett parningsläsare. Nej, men jag kan säga så här, inte vet jag vitlökssås, får jag göra det? Men gå igen då, försvinn. Det är bara jag här på den här kanalen då. Nej, men jag vill faktiskt säga det, Alice. Att det här med vad jag tycker om alla hjärtans dag, det här med cringe, jag tycker fortfarande att det är lite löjligt när man känner så här, nu måste vi göra någonting, nu måste vi gå ut på en dejt. Jag tycker att det är lite löjligt när man känner så här, nu måste vi checka in på spa. Varför det är alla hjärtans dag? Men snälla, det är ju jättemysigt. Nej, ja. Och så är det så här extra, bara en extra dag för killarna att komma ihåg. Lite kärleksförklaringar skadar inte. Okej. Så du tycker att det är på killarna? Det hör jag. Nej, det är så här. Jag i mig själv är väldigt, väldigt kärleksfull. Alltså jag är liksom väldigt bra. Håller du med om det, Filip? Ja. Nej, det gör jag inte. Jo, men det skulle han nog säga. Filip, är jag kärleksfull? Emellanåt. Exakt, jag känner faktiskt samma. Nej, men jag är så här kramig och pussig och skriver fina saker. Men snälla, jag är ju värsta kärleksvideon till Filip. Just det, då. Jag är kärleksfull. Ja. Och då, eftersom Filip inte har det lika direkt så. Alltså det är inte det att han är mindre kär. Nej. Eller? Nej, jag fattar. Men då är det så här, ja just det, shit. Sånt kan man ju göra, tänker han då på alla hjärtans dag. Ja, det tänker jag, och det gör han jävligt rätt i. Filip, har du köpt något till alla hjärtans dag? Men sånt gör inte vi. Eller i och för sig, jag får alltid blommor. Det är ju mysigt. Det är det man ska få. Ja. För det är lite så här, då är jag nöjd. Jag tycker inte så här, det blir lite överdrivet om man så här ska få en till jävla present eller en till jävla julklapp här för att det är alla hjärtans dag. Ja. Så jävla rika är vi inte. Och det var nyss jul.
Fan, lån efter lån för fan. Loppan för fan, håll käften. Hon äter ju från maten. Du är den mamma. Kan du Du lyssna bara då? luktar lite Kan på du snälla lyssna? Ska Kan du du- säga stopp? Ja, Du stopp. är känslig i magen. Ja, det känns i mage. Kan jag bara få berätta om en Valentine's minne jag har? Grejen, det får du gärna göra. Ja. Så äter jag. Gör det. Jag är så jävla hungrig. Ät för fan. Men den är god. Vad är det här? Kött, oxfilé. Oj, gott. Dyrt. Men det har jag testat. Ja, det är det. Jag sa Det det, är jag frågade Klara, jag bara, vad är det vi ska äta? Jag är jättehungrig. Hon bara, alla hjärtans dag. Romantiskt. Du är liksom plast. Ja, men det är italienskt tänkte jag. Ja, Maten är bland annat från Och Mål. så en halväten kladdkaka. Den åt jag igår, jag tänkte vi kan ta resten. Det här är Klara i ett nötskal. Hon bara, jag fixade lite. Det här är inte vi som ätit, det är Klara som ätit. Men gott. Jag vill i alla fall berätta om ett så jävla roligt minne jag hade på alla hjärtans dag. På självaste alla hjärtans dag. På själva alla hjärtans dag. Det var lite trendigt, eller alltså jag tror att det var trendigt. Vi skulle ha sprutgräddesex. Jag och mitt ex då. Alltså det här var när jag var liten. Alltså hur liten ska jag bli orolig nu? Nej men vadå hur lite? Jag var väl 15 kanske. Det var trendigt Alice. Oj, du hade sånt då? Ja. Du var en fräckis när du var liten. Ja det var jag. Jag skulle aldrig. Det var mycket grädde. Men i alla fall det här slutar med att mitt ex då slickar upp så mycket grädde från mig. Alltså gud, jag blir så illa berörd. Men fortsätt. Han slickar upp så mycket grädde från mig att han går in och kräks. Det är vår alla hjärtans dag. Du skojar! Du skojar med mig. Då har du något i tanden. Ja, men jag äter ju skit i det. Så han spydde alltså på... Han kräkte, men jag fattar det. Han slickade upp Hur hela mycket- mig, jag var täckt. Vadå, du låg helt inbäddad i grädde eller? Det ska väl bara vara runt tatta? Nej, Såna. han sprutade först hjärtan här, hjärtan, där nere. Han bara... Det är så jävla äckligt. Han hade mukbang på din mage. Ja, själv, för jag låg bara där. Du klar snart. Det kan inte vara sexigt. Det var inte sexigt, men då, det var trendigt. Det var trendigt att pricka av så här. Jag har haft sprutgräddesex. Har du haft det? Nej. Det är kanske du och Filip ska ha. Men fy fan vad töntigt. Eller? Jaha, ja okej. Men så här, bara för att alla, eller vadå? För att kunna säga det. Ja, Alltså jag gillar inte grädde. Det är väl därför jag reagerar så. Alltså jag gillar verkligen inte grädde. Men vad lägger på något du gillar då? Tryffel. Eller det där tryffelsplan. Bara snippa bara. Vad sa du Filip? Vitlökssås gillar han. Åh fy fan vad äckligt. Fast gott. Jättegott. Men då är... Fy fan. Jättegott. Katastrof. Sen vill jag berätta om en dröm. Det som jag blev medbjuden på. Men jag åkte aldrig. Vet du vad det var? Det är 2 stycken. Oj. Den första är för några år sedan. Skulle du säga att du har många killar efter dig? Men, vad är det? Är det några där som suktar? Du med hunden? Det var en Kanske. elektriker I som parken. skrev under En elektriker? en Youtube-video. Jag la upp. Jaha. När jag bara, är det någon som vill dejta Klara? Jag bara, jag är en redig karl. Jag bara, dejt har vi. Det blir bra, tack så mycket. Du tycker redan att jag ska ha en. Du är redan fast med att jag ska ha den här. Skitsamma. Jag blev i alla fall medbjuden på en dejt att vi skulle åka till Paris på överdag. Ja. Oj, Det var inte romantiskt. med honom. Aningslöst. Aningslöst ja. Över dagen bara sådär. Ja, för Så som man kan göra här i Stockholm. Men det var ju ändå alla hjärtans dag. Ja, fortsätt. Jag åkte aldrig. Jag fick en avtändning. Alltså inte på droger då utan... Jag låg på ett behandlingshem, jag kunde inte åka. Men imorgon kan jag. Om systemet. Jag fick en avtändning. Alltså jag kan verkligen få en avtändning på killar. Det är det som är så sjukt. Sen en annan dejt som det här Men var. stopp, Det här var nu förra måste du året. utveckla, vad är det som avtänder? Det kan vara vad som helst. Det kan vara, alltså du vet hur jag blir. Vet du vad? Säng. Nej. Jo. Jaha, du har varit så hård mot mig när jag är så. Men jag... Eller vadå? Ja. Men det var jag varit hård mot. Men jag fick en avstängning på en kille förra hösten. Förra våren. Då sa du såhär, nu överdriver du. Jag fick en avstängning lite på hans stil. Aha. Ja. Nej, men, ja, men det är bara för att jag inte tycker du har någon stil. Jag har ju ingen stil. Det är inte, jag har verkligen noll stil. Klara träffade en skitsnygg kille för inte så länge sedan. Och alla bara, shit Klara, han är skitsnygg. Han är så här modintresserad, bla bla. Och så Klara bara, nej det här funkar inte. Ja men kolla vad han har på sig. Och alla bara, skitsnygg stil. Och så är det så här, alla bara, Klara du har liksom träningstights och en stor hoodie. Dagarna i ända, det är din identitet.
Jag har dock lärt mig att det är en stil. Det är sportigt. Ja, men då kanske man ska testa något annat emellanåt. Skitsamma. Skit i den nu i alla fall. Jag ska säga den andra dejten som jag blev medbjuden på för ett år sedan. Det är inte ens ett år sedan. Loppa kör yoga bakom kameran. Loppa står såhär. Ja, i alla fall. Jag blev medbjuden på en dejt. Ja men typ ett halvår sedan. Där vi skulle åka. Han sa det, han bara, var klar klockan typ 9 på morgonen. Jag bara, men gud vad ska vi? Han kände nog bra. Det här var en blind date. Vi hade aldrig setts. Okej. Det enda jag visste var att jag skulle vara klar på morgonen typ klockan 9. Och då började jag bli så här lite osäker och nervös. Jag bara, ska jag vara klar för min styckmord liksom, tänkte jag. Ja, det är ofta det är. Han bara, vi ska lämna stan. Jag bara, mamma. Men då sa jag till honom, jag bara, du vet vad, nu är jag jättetråkig. Jag kommer behöva döda den här moden och fråga vad det är vi ska göra. För jag hittade, ja jag vet, och jag hittade på typ, jag kan tyvärr inte lämna stan idag för jag är jättemycket tjej. Alltså jättetråkig, jag kommer aldrig göra om det, Alice. Men vet du vad vi skulle göra? Vadå? Han kände de som hade Kolmården, så vi skulle in och klappa på lejonungarna som precis hade fötts. Och åka dit. Alltså han är ju mannen i ditt liv, vad vänta, stopp. Jag fick avtändning. För vad? Nej, det var inte att jag fick avtändning. Jag blir lite så här stressad när någon hör av sig för mycket. När någon hör av sig för mycket så blir jag det är du. Backa. Ja, jag vet. Till dig, ja. Men inte till honom. Fatta. Du har ett hårstrå i din näsa och det börjar växa hår även på näsviken. Nej, men det är lugnt. Får de inte att tro något annat. Och jag har så mycket mat. Vi tar det sen. Men i år då i alla fall så har jag ingen pojkvän. Men snälla. Jag bara prata. I år har du ingen pojkvän. Men? Nej, det har vi ju förstått. Ja. Jag har ingen pojkvän. Vem vet, han på berget. Han kanske ringer ikväll. Ja, det var ett berg vi träffade. Det var faktiskt det. Lejonkungen nästan. Du var Jag har i alla fall mött honom på berget. Nej, men det var inte det jag skulle säga. Vad var det jag skulle säga? I år har jag ju ingen dejt i alla fall. Men jag tänkte i alla fall att jag vill ge lite tips på vad man kan göra om man inte har en kille. Vad tycker du? Det låter jättebra. Du har ingenting. Fortsätta äta. Nej, men jag tycker att det finns så mycket grejer att göra. Det finns ju så, alltså så här, behöver man ens göra någonting? Jag kommer nog ligga in och kolla på film. Men snälla, det är det absolut mysigaste man kan göra. Onanera lite. Ja, det kan vi också göra. Men känner du är ensam till exempel så kan du ju bara så här bjuda hem lite polare. Ja, det finns ju något som är typ så här. Folk har, skulle inte du styra det? Alla hjärtans dagfest för alla singlar. Ja, nej, vad bitter tänkte jag säga. Det vill inte. Nej, varför ska jag styra en sån jävla fest? Jag har inga problem att ligga ensam på alla hjärtans dag. Nej, det är sant. Det är fredag dessutom, det är en vanlig jävla kväll. Var med din bästa vän, drick lite rödvin, kolla på en film, ät lite god mat. Det blir trevligt. Typ så här. Om du nu känner press att göra någonting. Men gå fan inte på en dejt, det blir så jävla cringe. Alltså. Men om det är så här, man är intresserad av någon och det är alla hjärtans dag och man vill försöka, ja men, se till så att man träffas. Vad gör man då? Hur bär man sig åt? Om det är någon du är intresserad av men du vet inte hur du ska approacha den. Ja, då hade jag absolut inte approachat på alla hjärtans dag. Inte alls där. Alltså absolut inte alls. Men då vet man att det kanske är någon annan som gör det. Ja, fast då får det gärna vara det. Jag tänker inte lägga in en stöt på alla hjärtans dag. Fy fan. Vad gör du på alla hjärtans dag? Men aldrig. Gud nej, alltså gud, jag ligger så mycket hellre med dig och Filip eller själv. Du får inte ligga med mig och Men Filip. ligga mer. Du gör ju mer. Men vad ska ni för då? Älskling, vad ska vi göra på alla hjärtans dag? Vad ska vi göra på alla hjärtans dag? Gud, avundsjuk tjej. Har du planerat något? Seriöst? Seriöst? Bra! För jag kan inte lämna stan, jag måste tyvärr veta vad det är för destination. Tänk att vara den tjejen. Tyvärr jag kan inte lämna stan, bara säg vad det är. Men jag blev ju nervös, Alice. Jag blev jättenervös, vad fan skulle jag göra? Ta mig hur är det kjolen? Snorren under kjolen. Det kan man också göra. Nej, vet du vad? Ge mig min mobil, jag ska läsa upp era frågor nu istället. För det räcker om vad jag och Alice ska göra. Fan, vet du vad, jag har inget att bidra med. Jag sitter och bara äter, men jag gillar det. Men vet du vad jag hatar dock? Det är de som är i ett förhållande och säger typ så här till oss singlar. Gud, det är bara en vanlig dag. Men gud, tänk inte på det. Men alltså, du vill bara hänga med en kompis eller så. Jag kan säga det för att jag är singel. Men vadå, så jag får inte säga något sånt? Jo, absolut. Men sen sitter du ju också och säger att det är en jätteviktig dag för dig. Så håll käften. Filip, ligg still och ta med loppan. Alltså ni är verkligen klippt och skurna för varandra.
Det här är faktiskt en som jag fick ganska mycket. Vad kan man ge till sin pojkvän i alla hjärtans dag-present? Något personligt, det blir lite svårt när man var tillsammans i 3 alla hjärtans dag och det är en jättebästa. Måste du ge något överhuvudtaget? Laga en god jävla middag. Ta på dig sexiga underkläder och göra lite spänning. Öppna en faktiskt direkt. Ett bra. Filip, måste du stå och rolla av byxor precis bredvid kamerans högtalare? Okej, nu ska vi ta upp era frågor som ni har skrivit in till Klara. Okej. Här är den första. Mina vänner har tjatat så jag tog tummen ur röven och började tindra. Matchade med en skittrevlig kille och han frågade om vi skulle mötas på en öl. Absolut, sa jag nervöst. Dagen efter skulle vi mötas och en kille kom fram till mig och säger hej. Och jag svarar hej. Det här är en kille jag aldrig har sett. Då han alltså använt andras bilder på Tinder. Det var det stelaste jag någonsin varit med om. Det slutade med att min tjejkompis fick komma och hämta mig. Hon gick alltså in på restaurangen och ställde sig framför oss och sa du hänger med mig nu. Alltså det där... Jag kan säga så här, jag hade inte ens satt mig ner med en kille. Om jag hade bokat en Tinder-dejt med någon och det inte är han på bilden så hade jag sagt, åh vem fan är du, din jävla idiot. Men också så här, skäms han inte? Ja, säg något. Så här, a surprise, I'm ugly in real life. Ja. Men säg något bara så här, ja, som du ser så var det inte jag på bilden, hoppas det är okej ändå. Men, som du, va? Säg det innan då. Ja, jag i och för sig, ja. Just det. Det behöver inte vara någonting man säger, som du ser. Fast jo, men då kanske han inte får till dejterna. Det är ja, det. Alltså, det är det. Han kanske bara känner så här. Nej, jag kanske inte är den mest snygga här, men jag har en personlighet av en tia. Bara för att man lurar till sig då. Nej, jag fattar. Nej. Tänk på det då till nästa gång, att använda dina bilder. Är det de tipsen och råd där vi Du har ju inga psykopater som följer dig liksom. Nej. Använd dina bilder på sociala medier. Verkligen. Här är från en tjej. Vad sa du? Det var inte. Håll käften. Ja. Inte ett ord. Nej. Det där var faktiskt lite roligt. Vi var i Marbella och jag sa hela tiden håll käften. Och Alice bara, var inte så grov. Då bara, inte ett ord. Nej, sanningen var att du var i ett FaceTime-samtal med Ians mamma. Ja. Framför Ian och Klara bara, håll käften. Jag bara, säg inte det framför barnet. Det är faktiskt sant. Och då har vi liksom övat in att istället för att hålla käften inte ett ord. så säger jag här, inte ett ord. Mycket Okay. bättre. Det här är från en tjej som var på festival. Träffade en jättesnygg kille som hon bara, oh my god, jag skulle aldrig få honom. Den här killen kommer fram och börjar prata med henne. Hon bara, oh my god, jag får honom. De går in i hans tält. Står det så, oh my god, jag får honom. Nu försöker jag bara leva mig in istället för att sitta och läsa så här. De går in till hennes tält. De börjar klara av sig. Hon vet att hon har mens. Hon bara, jag kan bara inte fucka det här. Det här är min once in a lifetime, förstår du? Snarare kände jag måste fucka det här. Den här. Exakt. Hard dessutom. Yes. Så då säger hon i alla fall, eller då gör hon lite snitsigt under deras förspel. Drar hon ut sin tampong och lägger den under hans och sen plötsligt har han blod på sina lår och bara, var fan är blodet? Och hon bara, jag är ingen annan, det måste vara du. Alltså han reser sig upp, hon bara, har du, då sa han till henne, han bara, har du mens eller något eller? Hon bara, nej. Det måste vara du. Och så reste han sig upp. Och då måste vara du som har mens. Vadå, varför inte bara säga, ja det. Okej, det kanske inte är alla som gör. Alltså så här, om du inte har sagt det innan, då hade jag också bara blånekat henne och bara, nära den. Det är så jävla typiskt dig. Va? Lägger en brakare på flygplanet bara. Jag vet inte. Det är så jävla typiskt Klara. Du blockerar hela kameran nu. Åh, fan, grejen är att jag har lärt mig, alltså jag ska inte hänga ut dig, men jag har lärt mig exakt hur Klaras fisa luktar vid det här laget. Så här, det finns ingen lögn som täcker upp att du har lagt en bra. Jag vet när det är du och jag vet när det är Loppan. Loppan vet jag också. Ja, och jag vet det. För när vi sitter på planet då är det så här, jag vill. Nej, fast jag blir fan fortfarande irriterad för då var det inte jag. Det var inte jag. Nej. Jag går hem med en kille. Det här var ganska länge sedan. Så går jag hem med honom. Vi hade jättemysigt. Dagen efter vaknar jag av att det knackar på dörren. Då är det mitt ex. Och han går inte därifrån. Nej. Han går inte därifrån. För det slutar med när jag har varit så här, jag bara, du kan inte komma in. Varför inte komma in och någon här? Jag bara, nej. Och jag får panik. Alltså jag får panik så att jag gör liksom hintar till den andra killen. Jag bara, hoppa nu. Så han hoppar ut ur min balkong. Du bor väl på typ tredje våningen? Nej, inte på förra. Aha. Första. Så han hoppar ut ur min balkong. Hoppa nu. Så här. Men första gången jag och Filip sov ihop, Ja. då var ju det hemma hos hela hans familj. Och då var det på det sommarställe där jag sov, där jag och Filip sov i verandan. Och för att komma tillbaka till hans lilla systers sovrum, där jag egentligen skulle sovit, så behövde jag gå igenom
hela köket och hela vardagsrummet och hans föräldrars sovrum för att komma till henne. Och det slutar med att jag går in i köket, hans pappa står och lagar bacon och ägg. Jag har samma kläder som går kvällen och bara, åh gud, hej. Och han bara, åh hej. Så, han har inte fattat det förrän 3 år senare när jag återberättat hur traumatiskt det var. Filip, vadå, du är många tjejer så att det där var standard. Jag har inte ens tänkt så. Nej, exakt. Vi vet, Filip. Men gud, nu är man special. Några. Nej, Jag älskar dig. Va? Glada hjärtans dag. Glada hjärtans dag, älskling. Vi åker och tar massage på spa. Det är ingen viktig dag. Det är bara en vanlig dag. För dig, Clara, är det en vanlig dag. Men för oss som är älskade, då är det speciell dag. Alltså, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta den här dagen. Alltså jag tycker det är en fruktansvärd dag faktiskt. När det blir Tycker du ens det är bra? Ja, men det är med såna här människor så är det Såna här människor. Hallå, den här var lite rolig. Jag la en sexy selfie med texten I wish it was your dick I was eating när jag åt en riskaka på Instastory när jag skulle skicka privat till killen jag dejtade. En riskaka. I wish it was your dick I was eating while having a ride. Men det är jätteosexigt, förlåt till dig som gjorde det. Men hade jag skickat en bild på mig själv när jag åt en riskakor till Filip. Det är en annan sak som en banan. En banan. Men inte det, alltså Filip hade asgarvat. Du hade inte bara Fast, Filip, hade du verkligen det på riktigt? Jag hade ju garvat, det hade ju inte varit något som... Om jag åt mina frigs med avokado och Philadelphia skinka, jag bara I wish it was your... Usch. Hallå, får jag berätta om en tjej som har en jättemysig grej hon ska göra till sin kille? Hemskt gärna, jag behöver inspiration. Hon skriver så här: jag ska överraska min pojkvän med en personlig bok som handlar om oss. Nej. Alltså hur mysigt? Jättemysigt. Du har ju faktiskt en kompis som har gjort det. Ja, och det är det mest romantiska jag någonsin har ja. hört. Alltså, Det var fatta att få en bok om ens Och den kärlekshistoria. handlar om, i den här boken som min kompis fick då om hennes kille, så handlar det om prinsessan och grodan. Ja men gud! Alltså boken heter så. Alltså du går från att hata så här Cringe-grejer. ja, till att bara du är sådana små tecknade figurer. Nej men alltså så jättemysigt faktiskt. Vet du en annan grej som jag fick av ett ex? För det andra heter Hur många ex har du? många. Jag har inte någon kontakt med någon av dem. Men det är deras fel. Allt är inget på mig, jag är helt korrekt. Så om ni fortfarande är intresserade av Clara så är den dunder sig, inga konstigheter här. Gick han nu? Ja. Nej men det som var lite mysigt som jag fick av mitt ex, det var att när jag vaknade, då hade jag en lapp på pannan. Förlåt. På den glansiga pannan. Då stod det, Det är så här fasta bara. då stod det så här: spegel, spegel. Nej men det fick en sån här post-it-lapp, du vet. Då den här låg på mitt täcke och sen låg det hela vägen till köket. Och så hade han dukat upp i. Men du har legat och sovit hemma. Men snälla, det var inte så att han bara du försöker se det lite mysigt, det jag också gör. Ja, det var i alla fall post-it-lappar med bra egenskaper om mig hela vägen fram. Nej. Vad stod det? Du kan vara jävligt jobbig ibland. Du är egoistisk. Du är ärlig och rak. Det står i alla fall jättemysiga saker. Det är faktiskt ett bra tips. Jag tycker det är ett jättemysigt tips. Att på morgonen, det behöver inte vara en post-it-lapp på pannan som sagt. Men en vanlig grej är ju att man brukar göra så här små lappar i en burk. alltså Så det man är kan så dra. mysigt. Ja, jättemysigt. Så man kan också ha under årets gång när man känner sig lite ledsen och nere. Så kan man ta upp den och läsa på. Du är faktiskt bra. Jag tycker faktiskt att du är söt. Och då blir man glad igen. Nej, fint med kärlek ju. Men känner inte du att du har några tips att ge till folk som sitter och vill ge sina pojkvänner? Alltså jag tycker saker är överskattat som fan. Jag tycker också det. Så att antingen saker man gör ihop, Typ. jaha men klyschigt som det är, men alltså typ spa eller massage eller åka och bobbla eller vad fan som helst. Sådana saker ihop är jättemysigt, men också sådana grejer som så här kärleksförklaringar. Ja, alltså jag tycker det kan vara så lite egentligen som att bara så här, vi lagar en god middag hemma, tänder lite ljus, lite vardagslyx. Men också Öppna en flaska vin. prata känslor. Ja. Ska vi öppna en flaska vin du och jag? Ja. Jag gillar det, Alice. Jag gillar dig, Clara. Ha. Det är så fint att vi kommer överens om det.
Du är rak och ärlig. Jag tjej. Jag vill inte. Jag gillar dig. Ibland kommer det ingen bas med samma Filip. Men vi har också blivit på att jag kan sjunga. Är det Filip? Ska jag inte. Så vi har legat av misstag en gång. Förklaras röst var såhär. I Marbella. Jag har kommit på att jag kan sjunga. Ja. Jag var inget du visste. Nej. Jag och Janni alltså, tappade peruken. Ja. För du sjöng så bra. Ja. Ja. Ska vi ta ett tryggt avslutare på den noten? Har du något specifikt du vill höra? You raise me up. Den är väldigt svår. Tar vi and I will always. Kom igen Klara. Det är inte jag som sjunger, det du. Love you. Du väljer ju fan asvår låt till mig på en stämma. Det är kärlek. Så här tidigt på morgonen, dagen innan självaste dopparedagen. Men det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Det kanske inte blev att det svarar på jättemånga av era frågor. Snälla, lös er egen skit. Alltså kolla på oss, det är inte så att vi vet saker bättre. Ni kollar på oss, två misslyckade. Lyssna inte på oss. Lyssna fan inte på oss. Det är det enda jag rekommenderar. Ja faktiskt. Ja. Tack och hej det är eller? gott. Tack för att du kom. Ja, men tack själv. Tack för maten och allt tänkte jag säga. Men tack till Volt för maten. Vi hörs om några dagar. Och vet ni vad? Ha nu världens bästa alla hjärtans dag. Och sitt inte med någon jävla ångest för det är så inte värt det. Bra runk. Hej då. Det här är en dokumentär om en tjej som heter Loppan. Som hittar kärleken sent i livet. Ja, det gjorde vi. Det är aldrig för sent att hitta rätt. Och med det sagt, är det rätt så är det lätt.